ser dem. Det låter sunt utan prisatsning. Nu händer något. Vi får se om hon får... Och det är gamla bekantingar, våra två där, förhållandevis. 4498. Här ser man ut där. Sprut eller någonting var det där som sitter på det. Jag såg inte så noga. Tycker det såg ut som att Mustangen kom något före. Han leder sin grupp han åker. Som sagt. Fantastiskt. Och det sticker bra. Denna tunga är melodin idag. Vad tror ni? Han lämnar ingenting till spillo, han är med och leker. Och jag tror till och med nästan han kom först, vi får se. Ja! Det är ju helt... Mats har monterat hit sin fläktrem igen. Det är spännande. Robin är snabb. Han är otroligt snabb i vägen. Robin. Ja. Du har en färg som inte spiken kan uttala eller veta om färgblind. Ja. Och så går du och vinner klassen. Ja. Hur känns det? Spöa alla andra med framhjulsdriven. Ja. Det har du räknat ut det. Ja, det är klart. Ja. Hur känns det då? Det är bra. Ja. Får gratulera. Tackar.